då är det advokat Söder som har begärt förhöret och då får du ställa de frågor som tar sikte på det som ni har angett i bevisuppgiften. Ja. Då ska vi se vad jag har upprätt. Mail. Ja. Så. Ja, Ali. I den här brukaranalysen i IDP-met så finns det ett parti som rör en taxibokning. Har du gjort någon taxibokning? Nej, det har jag inte gjort. Nej. Det finns ett parti som... Jag vill bara säga om just om den taxibokningen. Den är gjord när jag befann mig på gymmet. Om ni kollar mina gymincheckningar som är gjord när jag befann mig på gymmet. Precis när jag checkat in. Så det är inte konstigt att någon person från mitt sällskap har inte det här numret. Alltså, och frågat om de får ringa. Och det är inte konstigt att man lade ut sin telefon till att ringa ett samtal. Alltså. Jag tror att vi måste ändå, för att hänga med lite, är det här, så måste vi nog ändå titta på. Det var det jag vet att jag skrev in. Det var det jag jag har sidorna här. Ja. Taxiföretag, sidan 509. Det är bara lättare att ta till sig den förklaring som Ali Kadim ger om vi samtidigt... Om vi samtidigt har chatten framför oss. Det är då på sidan 509. Och där ska vi se taxi. Och jag har bara ID-PM:et för sig framför mig. Så när du säger 509 är det... Jag förstår det. Är det ID-PM eller är det i annan handling? Kan någon svara? De här sidhänvisningarna verkar stämma med... Tingsrättens aktbilaga 60. Ja, det vet ju inte åklagare. En protokolls... Ja, är det den som vi ska se vad den kallas? Det är IDPM sidan 33. Då, ja, taxi. Det är den jag har uppe också. Då har vi en annan handling. Det är två pagineringar. Det är själva huvudprotokollpagineringen och sen är det IDPM-pagineringen. Så att det är egentligen... De sidorna som jag angett är de längst upp till höger. Ja. Och sen finns det... Ja, just det. Jag är med. Ja, nu har jag fått upp också mitt mejl. Ja, nu ska vi se vad det står om taxi här då. Jag hittar inte det nu. Ja, då ska vi se. Jag ska ta fram det här. Då har vi väl det där. Då står det så här längst ner på sidan 510. 510. Mm. Den 13 maj 2020 klockan 17.50 framgår det att samtalslista för telefonnummer si och så kopplat till Ali Kadim bland annat genom Swish att ett utgående samtal skett till 04-79797. Daktaren numret går till taxi 97 i Malmö. Och det är det som jag... Det var det som du ställde. Exakt. Alltså om ni kollar tiden då är det 17.50. Om ni kollar mina incheckningar då har jag precis checkat in i gymmet. Och som jag har sagt i mina förra förhör så brukar jag träna ihop med mina vänner. Och det är inte konstigt att någon ut från mitt sällskap har velat låna min telefon. Jaha, alltså förstår jag det rätt? Menar du då att det är... Jag förstår inte riktigt. Du var på gymmet, säger du. Ja, precis. Alltså jag har men kollat... att det är någon som har lånat min telefon. Exakt. Alltså något på gymmet. På gymmet. Alltså en av mitt sällskap då. Okej. Okay. Alltså inte någon okänd person, säger jag inte. Det är någon av mina vänner då. Det är inte du som har ringt det här samtalet. Nej, utan det är någon av dina vänner ja. Som är på gymmet med dig som har lånat din telefon och ringt samtalet. Ja, då förstår jag. Kan vi gå vidare? Ja, och då kan vi gå till sidan 509. Och det är då sidan 32 för åklagarens paginering. Och där framgår det att den 5 maj framgår det av Enkrochat att en Enkro-telefon ska hämtas på en restaurang. Och Rålager frågar om snubben kan plocka Enkron runt 16-tiden och Kokainbot svarar ja. Samt att den är på restaurang Trevi Bar i Hagsätra. Och det framgår i chatten. Och sen så
under där så står det samtal och då står det den 5 maj 2020 1636. Framgår av samtalslista för telefonnummer si och så som slutar på 0580 kopplat till Kadim genom Swish. Att det rings ett samtal till ett telefonnummer som slutar på 6009. Och det aktuella numret går enligt polisens kontroller till restaurangen 3V i Hagsätra. Och det rings då alltså den 50:50 klockan 16:36. Och då kommer min fråga. Vad är 3V restaurang? Det är en pizzeria typ på bar och krog kan man säga. Mm. Var ligger den? I Hagsätra. Mm. Har du ätit på 3V? Ja, flera gånger. Mm. Brukar du beställa mat från 3V? Ja. Och brukar du ringa till restaurang 3V? Ja. Och varför ringer du till restaurang 3V? Jag ringer dit för att beställa mat. Det har jag gjort flera gånger. Alltså. Det är bara att kolla mina telefonlistor så ser man att jag har både ringt före det här datumet och efter datumet. Mm. Och sen kan jag faktiskt inte minnas om det är jag som har ringt just det här samtalet. Men jag vet att jag inte ringt dit för att någon enkro ska hämtas eller något likadant. Så. Nej. Bra. Det var egentligen min fråga där. Mm. Och sen går vi vidare till nästa tema. Och då ska vi se här. Har du brukat anabola steroider? Nej, det har jag inte gjort. Nej. Det har jag till och med sagt i mitt första förhör när jag blev delgivande. Mm. Och, men du har erkänt innehav av dopningspreparat? Det har jag gjort och det har jag förklarat även i mitt förhör varför jag gjorde det. För att jag ville skydda de personerna som bor på den adressen och står skrivna på den adressen. Ja. För att det var på grund av mig det blev husrannsakade. Mm. Och jag vill bara säga helt ärligt, hade jag vetat att åklagaren skulle använda det som ett IDPM, då hade jag insisterat och sagt till dem att de skulle testa mig för att bevisa att jag använde inte anabola. Men det här kom i åtalspunkt 14 från ingenstans, bara från åklagarna. Mm. Och du säger att du ville skydda dem som du bodde hos. Vilka var det då? Det är min frus syster och hennes man. Okej. Det var den frågan. Och sen så sista frågetemat. Och då ska vi gå. Ska jag säga så vi, om vi går till sidan 497 i IDPM. Det är åklagarens paginering 20. Och där längst ner på sidan så står det så här. Ali Kadim kopplat till kokainboss genom information om min frus bror. Slutcitat. Den 6 maj skriver kokainboss nedan meddelanden till Mujahed. Ali Kadims fru Ayla Kara har en bror vid namn Ömer Fessi Gildis. Och då skriver kokainboss den 6:50 klockan 00:23. Sickan Gildis skriver kokainboss till Mujahed. Och sen kommer ytterligare ett meddelande några sekunder senare. Han är snällast av dem, den Ajan och den enda jag har kontakt med än min frus bror. Och då tänkte jag ställa frågan, heter din frus bror Sickan? Nej. Är det någonting utöver det här som du vill kommentera? Ja, alltså det nämns ett tillnamn som Arhan och han heter inte heller Arhan. Och sen vill jag säga, om ni kollar i själva sidomaterialet så ser ni att den chattkonversationen är jättelång och det nämns flera olika saker. Det här är bara vad åklagaren har klippt ut, eller valt ut kan man säga snarare. Och sen kan jag också säga att hela min frus familj heter Kara i efternamn. Alltså när jag har gått hem till dem så står det till och med på dörren Kara. Så jag har faktiskt aldrig vetat att han hette Gildis i efternamn. Och jag har faktiskt kollat det här med min fru om han heter verkligen Gildis och det, hon sa att han gör det, men han har nyligen bytt till Gildis, förut hette han också Kara. Så jag vet inte när, men det kan ni också kolla upp om du tror det är någonting som inte stämmer, men det är bara att kolla Skatteverket. Mm. Bra. Det var de frågorna. Det var de frågorna. Det här numret som slutar på 0580. Ja. Vems nummer är det?
det är mitt nummer. Och vem har använt det under våren 2020? Det är jag som har använt det. Mm. Men jag har lånat ut den säkert till. Alltså om någon vill ringa ett samtal, det är inte konstigt, det är gratis. Mm. Det är bara så. Om jag hade träffat på dig ute och du sagt, check, jag får låna telefonen, så varsågod. Okej, okay. Men det är din telefon och ja. Hur är det med Swish? Hade du det? Ja, absolut. Den är kopplad till mig till polisen, det numret. Ja. Och om jag förstår dig rätt då så... Så framgår det i Kokainboss chatt att Kokainboss ringer till taxi ja. Vid ett tillfälle och han ringer till Trevi vid ett annat tillfälle. Ja. Och det stämmer i tid med när din telefon har ringt upp taxi och Trevi. Ja. Ja. Men din förklaring nu är att du har lånat ut telefonen då? Taxi vet jag att jag har lånat ut för att jag inte ringt någon taxi. Trevi kan inte säga om jag har lånat ut den eller inte för att jag ringer flera gånger till Trevi. Det är bara att kolla mina listor. Ja, vem har du lånat ut den till när det gäller taxin då? Det vill jag inte kommentera faktiskt. Okej. Okay. Ja, nej, då har jag inga fler frågor. Nej. Då är det för slut. Då ska vi